Hej och välkomna till en ny video här på kanalen. Just nu är klockan typ 7:15 och det är fredag. Idag så tänkte jag vlogga och jag tänkte att ni kunde följa med mig på antingen en hel dag idag eller en hel dag både idag och imorgon. Förlåt för att jag pratar tyst, men min familj sover. Så jag måste ha respekt för dem. Så jag hoppas att allt är bra med er. För med mig är det bra. Bara det att jag har jättemycket plugg just nu. Så man hinner knappt göra någonting med livet. Men det är svårare liksom. Ja. Det är typ det. Idag ska jag inte göra så mycket, men man vet ju aldrig vad som händer med mig liksom. Jag är väldigt spontan. Så jag tänkte göra mig min frukost. Och sen få se vad som händer. Jag tänkte visa er snabbt min outfit. Eller ja, det jag har på mig. Först ett par jeans från Topshop. Och sen ett par skor. Ett par skor från Foot Locker typ. Sen en vanlig stickad tröja. Och min LV-väska och en kappa från, det vet jag inte, men det är typ det. Hello! Hur mår du? Vad söt. Det blev ingen fokus. Så. Vad gullig. Nu så har vi psykologin och jag är i skolan. Efter vi har haft psykologi så har vi 2 timmars håltimme. Så då ska vi hitta på något kul. Så häng med. Nu är vi på väg till pendeltåget, för vi tänkte att när vi ändå har 2 timmars håltimme så kan vi åka till mall och så får vi se vad som händer där. Jag har hört att de har öppnat Chanel där, så man kanske köper något. Alltså, gumman får väl unna sig lite. Nej, men vi får se hur vi gör och ja, så är det. Eller gumman? Ja. Nu så sitter vi på tåget och vi tänkte testa den här nya proteinbaren. Om ni ser, för fokus. Ja. Och vi har aldrig smakat den innan. Oh shit, det är som en kokosboll. Så nu tänkte vi prova den här, va? Hoppas på att den är god. Vad tycker du? Det smakar gott. Visst? Det var gott. Så vårt first, jag kan inte prata. First impression. Vårt first impression på denna bar var ändå helt okej, den var god. Så nu är vi i Solna och vi ska gå av tåget. Så får ni se mer snart. Jag har ingen aning. Det var gott. Så jävla tacken. Tack så mycket. Hej då. Hej då.
Vad gör vi nu? Nu när jag har min lilla bebis, ja. Så kan vi gå till NOKD, eller? Mm. Så, får se då. Då har vi gått runt och kollat lite. Vi har bara varit inne i Chanel och NOKD. Men vi ska kolla lite till och sen behöver vi åka mer mot skolan för att vi ska äta lunch. Och vi är hungriga nu. Så när man är hungrig så kan man, då orkar ingen med mig. Alltså det går inte. Så ja, vi ska kolla lite till och sen så åker vi till skolan igen. Ja, jo, jag vet. Vi sitter på ett café / lunchställe, eller? Och jag har beställt pannkakor och du har beställt... Jag har beställt en grillad macka med mozzarella, pasta och kyckling. Gott! Och här är min lilla bebispåse, alltså den är så gullig. Nu har vi fått in våra mat och är du taggad? Ja. Mm. Så här ser det ut. Mm. Alltså godare lite med, men ja, pannkakor blir också gott. Det ser gott, gott. Alltså det ser gott ut. Ja, vad bra. Så nu ska vi äta och sen uppdaterar jag er sen. Just nu så befinner jag mig utanför min franstylist. Och jag ska fixa mina glapp här. Tänkte att ni kunde få följa med och se när hon fixar mina fransar. Och ja. Min fransstylist som sitter på golvet och sminkar sig. Sexigt. och vi ska fylla på mina fransar. Och senare i den här videon så kommer ni få en rabattkod. Eller? Ja, en rabattkod som ni kan skriva när ni bokar tid hos henne. Jag kommer länka hennes Instagram också. Så ni kan boka tid. För hon är jättebra tjej, så... Jag lovar, ni kommer bli snygga. Så ja, jag tänkte att ni kunde få se lite under själva processen. Så nu så tänker jag att ni ska få se för- och efter resultat. Och Linda ska få, vet du det? Vi ser det. Före. Lite jämnare du. Titta då. Jag vill lite settings på. Så jag gör att fransarna härdar snabbare. Jag kommer klippa in en video på hennes Instagram här. Så kommer det in nu. När ni ska boka en bokning så skriver ni Frida 20. Så får ni 20% i rabattkod. Rabatt. Alltså, ja, då får inte ni... kod. Nej. Så ifall ni skriver till henne på Instagram och vill boka en tid, så skriver ni att vilka fransar ni vill göra och så skriver, så nämner ni Frida 20 och så får ni 20% rabatt på ett nytt sätt. Så där är nu jag hemma igen och jag tänkte äta för jag är typ fett hungrig. Senast jag åt var klockan typ 12 och nu är klockan 5:30. Så det är väldigt många timmar, så jag måste typ försöka få i mig något. Och det jag tänkte tillägga är att till er tjejer som gillar, som vill göra fransar eller gör fransar eller gillar att ta fransar, så tycker jag att ni borde gå till min fransstylist, för alltså hon är jätteduktig. Och
alltså inte för att vara bara för ett samarbete eller sånt, så smörjer jag inte. Utan att jag menar det på riktigt. Jag brukar ha mina fransar upp till 3-4 veckor innan jag vill göra påfyllning. För att man är väldigt fin, alltså ett bra tag. Man är fin jättelänge innan man börjar känna sig ful igen. Alltså då det börjar bli jättemycket glapp och sånt. Det är typ det jag tänkte säga. Så ifall ni vill göra fransar eller något sånt, så tycker jag att ni ska passa på att använda min rabattkod. Frida20. Och så får ni 20% rabatt på ett nysätt. Jag ska typ inte göra något speciellt idag. Eller inte något mer. Så vi får se hur mycket jag filmar. Men jag uppdaterar er ifall det händer något intressant. Just nu så är klockan nästan 9. Det är snart 9. Och jag var nämligen på Åhléns idag när jag hade håltimme. Och jag gick in och kollade efter någon ny hudprodukt. Och jag hittade den här. MAS. Jag har flera av dessa produkter hemma. Och jag tycker att de är jättebra. Och det står att den ska göra. Det står att den ska göra är att den ska döda bort alla döda hudceller. Lösa upp pormaskar och ger din hud lyster. Vilket låter jättebra. Och den förbättrar även fuktbalans. Alltså jag har jättekänslig hud. Så jag kan inte sminka mig ofta. Jag har typ smink en gång i veckan. Max. Sen så ser jag ut som en bebis som jag gör nu. Men jag tycker inte att jag är jätteful utan smink. Så jag kan leva med det faktiskt. Men jag tänkte att vi skulle prova den här, va? Det står att man ska ta ett tjockt lager. Så nu kör vi. Lägg ett tjockt lager, stod det. Jag vet inte hur mycket lager man ska ta. Jag vet inte. Jag har ju aldrig använt denna produkt innan, så jag vet faktiskt inte vad tjockt lager är enligt dem. Men det blir säkert jättebra det här. Ja, jag har väl inte gjort så mycket idag. Utan att bara tagit det lugnt, varit i skolan. Vad har jag mer gjort? Jag gick ut en snabbis, jag träffade en kompis. Vi satt och snackade lite liksom om livet. Typ bara det. Imorgon, eller jag tänkte att ni skulle få följa med mig imorgon med. Så vi får en lite längre video. Och ni ser ju att jag bara lägger denna peeling på vissa områden. För där jag typ inte har prickar eller någonting. Eller typ så här där det behövs. Så tycker jag inte att det är någon mening med att lägga där. Men där jag kanske har någon prick eller någonting. Kanske jag lägger lite extra på. Ja, ni ser ju. Jag ska inte snacka så mycket. Ja. Alltså jag börjar sola. Alltså jag är så jävla blek. Men. Ja. Jag ska åka utomlands om. I december. Och jag vet inte. Det känns som 100 år kvar. Så. Ja. Får väl se ut som ett spöke. Ända tills dess. Inte så jättetaggad på det, men ja. Alltså jag håller typ på att bli sjuk. Så jag kan typ inte träna. Alltså sist jag tränade var i förrgår.
Och jag har sån grov träningsvärk så att jag knappt kan gå. Och plus nu kan jag ju inte träna så mycket eftersom att jag börjar bli sjuk och jag vågar typ inte riskera någonting. Men ja, vad ska man göra? Jag får väl vänta tills jag blir frisk igen. Alltså nu är det ju en sån hög tid typ att man blir lätt sjuk. Eftersom att vädret skiftar så mycket. Ena stunden är det 20 grader. Ena stunden är det 3 minus. Eller 3 grader ute. Så alltså det är väldigt olika temperaturskillnader. Vilket gör att man blir sjuk. För att man blir typ majpackad. Men ja. Så är det. Det bränns. I mitt ansikte. Det står att det ska göra det. Men alltså det är väl inte skönt alls kan jag säga. Knas. Jag vet inte. Det står låt den verka i några minuter. Och det står att man ska. Man kan bli röd efter själva ansiktsmasken. Vilket är vanligt står det. Men kul. Då ska man se ut som en tomat efter det här. Alltså det bränns så mycket. Så att jag måste skölja bort det här nu. Alltså ni ser ju, jag börjar bli helt röd. Jag ser redan ut som en tomat. Just nu så är klockan typ 11. Och ni ser ju att svullnaden är typ borta. Alltså jag inte är röd längre. Och jag tänkte gå och lägga mig nu. För jag är helt död. Efter skolan och allt. Men jag kommer uppdatera er imorgon. För vloggen fortsätter. Yes, nu ska jag sova. Så hörs vi när jag har vaknat igen. God morgon. Just nu är typ klockan 11. Och jag tänkte sminka mig. För jag ser ut som en... Jag ser ut som en död människa. Jag ser ut som ett spöke. Så jag tänkte... piffa till mig lite typ. Och sen så tänkte jag att vi skulle åka och kolla på en fotbollsmatch. Och jag tänkte att ni skulle få följa med på det. Alltså jag vaknade typ klockan 8 om jag ska vara ärlig. Men jag försökte somna om så jag sov till 11. Eller nej till 10. Och jag åt frukost. Och nu så påbörjar jag denna vlogg igen. Men vi får se hur länge ni får hänga med idag. Men yes. Jag tänker inte berätta specifikt hur jag sminkar mig. Utan jag lägger snabb spolning så ni slipper se hela processen. För jag tror inte att det blir en rolig sak. Eller alltså det kanske, ni kanske vill se när jag sminkar mig detalj för detalj. Men alltså... vissa kanske inte tycker det är kul. Men om ni vill att jag ska göra en sån video där jag bara visar hur jag sminkar mig i en video, så får ni skriva det i kommentarsfältet så jag vet att ni vill se en sån video. För ja. Så då börjar vi med smink. Nu snabb spolar jag. Frågan ifall man ska ha antingen utsläppt eller bulle typ. För att det blåser ute. Och jag tänkte typ att jag skulle ha
bulle. Men jag vet faktiskt inte. Man får inte glömma citrusbröd. Kolla, ni är helt blöt. Frågan är vad man ska ha på sig. Typ jeans och typ en hoodie kanske. Ni får se vad jag har på mig. Det blev tofs till slut. Men jag tänkte visa er vad jag har på mig. Först en hoodie från Pull & Bear. Sen ett Gucci-skärp och ett par mommy jeans ifrån Topshop. Och sen vita Adidas skor. Det var typ det. Just nu ska jag gå och möta en tjej. Och sen så ska jag åka till matchen. Sådär ja, nu är vi här och alltså i Värmdö och ska kolla på den här matchen. Och det blev väldigt fint väder, vilket är skönt. Det ser inte ut som att det är bra ljus just nu, men det får ni leva med. Så nu är jag hemma igen och jag tänkte avsluta den här videon nu eftersom att klockan är typ nästan 6. Och jag ska inte göra något speciellt. Så jag skulle uppskatta ifall ni kunde prenumerera och gilla den här videon. Och ni får gärna kommentera vad ni vill se för olika videos också. Så jag vet vad ni vill se. Jag hoppas att ni gillar den här videon, så ses vi snart igen.